Efter mycket letande på mässan så har vi äntligen lyckats hitta ett exemplar av Sony Ericssons Xperia X1. Efter lite snabbtestande så inser vi att det är en prototyp. Men även om det är en prototyp så finns det ju saker att säga om den. Vi har testat lite grann. Den fungerar ungefär som Samsung Omnia, med att du får använda en penna istället för fingret, genom att den också kör Windows Mobile 6.1. Xperia kan man alltså skjuta upp för att få ett helt QWERTY tangentbord som man kan använda och skriva istället för att ha det på touchskärmen. Men den har även funktionen att du kan få upp det på touchskärmen så som iPhone och Samsung Omnia. Av någon konstig anledning har Sony Ericsson gått ifrån sitt M2-kort och Xperia är deras första telefon som använder microSD. Så frågan är om vi kommer få se flera telefoner från Sony Ericsson med SD-kort i framöver. Gränssnittet som på de andra Windows Mobile-telefonerna är lite svårt att förstå genom att den har både Sony Ericssons egna och Windows Mobiles egna menyer. Vi tar en liten titt. Så här ser den alltså ut i telefonläge. Trycker man på knappen X-Panel får man upp en liten meny med de olika startskärmarna som man kan välja bland. Till exempel så kan vi ha en Google-startskärm. Då klickar man på där så kommer man direkt till Google. Det här är väl det som klockan och grejer som att... Yeah, it happens all the time when you click that one. Yeah. No, memory, not battery. Så vi märker ganska tydligt att det är en prototyp vi håller på att testa just nu. Lanseringen enligt Sony själva kommer ske i december, januari. Så den har ytterligare blivit framskjuten. Men vi väntar fortfarande och ser. Kanske blir den mer framskjuten. Kanske kommer den tidigare om man har tur.